Vad är det här Ricky Matthews för typ egentligen? Jag vet inte, men fansen gillar honom i alla fall. Han sötar nu när försvinner från hyllorna direkt. Ja. Va? Sammy, tror jag kan få låna din kashmirtröja imorgon? Visst! Jag är din bästa vän. Hallå, men jag då? Var inte dum, Alex. Vi kan ju ta på Sams tröja båda två. Den skulle bli stor som ett hus. Nej, Clover. Jag menade, inte jag också din bästa vän? Det är klart du är dum, snut. Och det är därför jag ska låna dina leopardskor imorgon. Clover, vad är det? Har det hänt något? Ja, varför dreglar det? Jag tror att... Jag är kär! Måste veta vem han är. Hej, jag heter Clover. Alltså, Clover blir ju kär oftare än en supermodell kollar sina kilon på vågen. Har du lust att ses efter skolan? Du kan få bjuda mig på kaffe utan grädde. Får jag? Okej. Tyvärr, Clover. Damon är faktiskt upptagen efter skolan. Han ska gå på stan tillsammans med mig. Ja, just det. På stan. Självklart. Jag ville bara vara snäll eftersom han är ny här och så. Clover! Var inte ledsen, Clover. Jag kan bjuda dig på fika efter skolan. Det är säkert roligare att vara med oss än med någon töntig musiker. Jo, det är det väl. Fast jag gillar ju den där Damon. Jag kanske är dum, men jag fastnar liksom för musiker. Jag måste få honom att glömma Mandy och upptäcka mig. Vad kul att ni kunde komma förbi, tjejer. Underkul, kompis. Ricky Matthews, honom har jag aldrig hört talas om. Nej, han slog igenom över en natt. Faktum är att han bara hunnit släppa en enda singel som optimistiskt nog fått titeln Rocklegenden. Det som oroar oss är att samma sak har hänt samtidigt i flera länder runt hela jorden. Det är något som är lurt, vi vet bara inte vad. Var kommer vi in i bilden? Ert uppdrag är att under täckmantel vara förband på hans världsturné och ta reda på vad det är med Ricky Matthews som gör att hans fans är så fanatiska. Ska vi spela ett riktigt band? Ett riktigt låtsasband? Det här är ju bara perfekt! Damon kommer att dumpa Mandy som en gammal ICA-kassa och komma raka vägen till mig. Jag blir hans musikaliska jämlike. Jag blir oemotståndlig. Nu behöver vi bara komma på ett namn. Vi har faktiskt redan tagit hand om den saken, mina damer. Ska vi heta The Spice? Det är urtrist. Ja, helt fantasilöst. Det var faktiskt min idé. Kolla vilka coola instrument. Nu är kanske inte bästa tidpunkten för er att öva. Var var vi någonstans? Vi är färdiga för sjukvård. Just det, utrustningen. Bland veckans toppenprylar finns ett välte med inbyggd bungelina, en hårfön av märket Tornado 3000, gogostövlar för att gå i taket, en mikrofon i form av ett örhänge och så min favorit, uppdrag. Upp vadå? Nej, inte upp vadå. Uppdrag. Undervattenspromenad ryggsäck för agenter. Adjö med er. Lycka till.
Eller som man säger inom showbiz, spark på er. Wow, kolla, vi har redan fått fans. Den där Ricky Mathis är visst populär. Wow! Wow! Jag måste ringa och berätta för Damon. Han kommer att bli så imponerad, tjejer. Är det det enda hon tänker på? Hallå? Hej, Damon. Det är Clover. Jag tänkte bara höra vad som händer där hemma. Nej, jag vet inte vad som händer där hemma, men jag är på stan. Vad har du för idag, Clover? Inget särskilt. Mitt nya band, The Spice, är på turné med Ricky Mathis. Vi ligger och slappar vårt vrålyxiga hotell i London just nu. Är du på turné med Ricky Mathis? Jag visste inte ens att du lirar i ett band. Jo då. Jag är faktiskt en ganska duktig gitarrist. Åh, vad häftigt. När du kommer tillbaka så kanske du och jag kan jamma eller något. Jag kan nog klämma in dig någon dag. Jag hör av mig. Hej då. Ah, ni måste vara spionerna. Spioner? Det är ju löjligt. Tror du vi är spioner? Ja, det är vi, The Spice. Vi rockar. Jag är Phil Jenkins, turnémanager. Ricky vill gärna träffa er. Vi kanske ska knalla upp till hans svit, kanske. Fin låt. Tack, jag hittar just på den. Vi ska spela in Rickys nya låt imorgon förmiddag. Den kommer säkert bli en ny stor hit. Ja, det tror jag säkert att den blir. Det ska bli så kul att turnera med så stor musikalisk talang. Det tycker jag med. Jag gillar era gamla låtar. Våra gamla? Ni kan väl hänga med på inspelningen? Det kommer att bli jättekul. Tyvärr, Ricky. Vi kan inte ha besök i inspelningsstudion. Det låter kul. Vi följer gärna med. Toppen. Okej, allihop. Vi får inte låta fansen vänta. Oj! Helt skumt. En CD ska väl inte glöda? Men förutom att han har helt knasiga fans och glödande CD-skivor så verkar han ju vara rätt normal, tycker jag. Aj! Vad kul det ska bli. Är du klar, Clover? Clover! Clover, du ska sitta och lyssna på musik. Du ska spela musik nu. Och kom ihåg, jag tog med Ricky CD som bevis. Vad synd då, för den är helt skön. Man blir liksom beroende. Wow! Det låter bra! För att all musik ligger på band. Och ifall du inte har märkt det så är det ingen av oss som sjunger och gitarrerna är inte ens kopplade till förstärkarna. De vill nog knappast ha extra nummer. Snygg singback. Tog mig evigheter att lära. Sjung inte du själv, Ricky? Jag vill det, men Phil vill inte att jag sjunger live. Och det är succé så. Och vi som tyckte Ricky var så normal. Och så sjunger han inte ens. Det är inte bara det som är onormalt. Kolla in där uppe. Vi är The Spice. Ska vi snoka lite? Ja, bra idé! Kommer du, Clover? Skojar ni? Jag kan inte få bättre utsikt än det här. Det är spiondags. Jo då, Mr. Sebastian. Allt är klart för inspelningen imorgon. Ja, jag har förberett den där speciella texten. Ja. Tyvärr så bjöd Ricky in de där jobbiga tjejerna till inspelningen. Vi ska se till att hålla ett öga på dem. Ja. Vad är det, tjejer? Har ni inte kul? Ja? Oj! Jag måste ha blivit döv! Nej, här inne är det ljudisolerat. Ljudvolymen där ute ger mig huvudvärk. Jag nöjer mig med att titta. Får se nu. Rickys fans är galna, hans CD glöder, han sjunger inte och hans manager sitter i ett ljudisolerat rum under konserterna. Det låter ju skumt. Vad säger du, Clover? Jag tycker Ricky är otrolig. Jag menar, vilken talang. Jag skulle kunna lyssna på honom precis hela natten. Måste lyssna på Ricky.
Det här är ju skumt. Borde vi inte ta och kolla med... Jerry! God kväll, flickor. Berömmelsen har väl inte stigit er åt huvudet? Inte än, men om vi får så här mycket rosor varje dag så vem vet? Ja, de kommer från en viss Damon Reynolds. Dave Clover! Blommorna är till dig! Damon skickade dem! Snälla, nu när det är jag och Ricky så är det så slut med Damon. Men hur snurrig kan man bli? Snacka ombytlig. I alla fall, Jerry. Vad vet du om den där Mr. Sebastian? Det står här att han äger Rickys skivbolag. Han var tydligen en mycket framgångsrik gitarrist innan han förlorade en arm när en specialeffekt gick snett. Nu är han en excentrisk skivproducent och bor på en avlägsen ö utanför Brazuela. Ricky! Nå? Vem hänger med till studion i Brazuela? Wow! Vad är det där för en märklig stor parabolgrej på båten? Ricky säger att den är för att kunna sända konserten live. Det låter skumt. Sen här behöver man soldater för att vakta en parabol. Det här är ju definitivt den skummaste studion jag någonsin har sett. Det var jättebra, Ricky. Ja, oh, det var helt underbart. Ska vi ta och sätta texten också? I'm Ricky and I'm the master. Follow me as I spread disaster. Take over the government. Do as I say. I rule the world and you obey. Jag hade inte tänkt att den här låten skulle vara så aggressiv. Vad hände med texten som jag skrev? Tro mig, Ricky. Jag vet vad jag gör. Den här texten är precis så där hipp och cool som ungarna vill att den ska vara idag. Okej, det där kan man ju verkligen kalla för en mycket speciell sångtext. Alla Rickys sångtexter är speciella. Vi kanske ska ta tillfället i akt och spionera lite. Bra idé, Sam! Visst är det härligt med mode som har en funktion? Det laboratoriet måste ju ligga här någonstans. Snyggt jobbat, Alex. Det var så lite så. Rickys nya singel är klar nu. Utmärkt. Vi har lagt in specialfrekvensen. Ah, bra. Låt oss se nu om det fungerar. Killen med stålhanden är nog Sebastian. Han spelar nog inte så mycket gitarr längre. Varsågod och sitt. Vi vill veta vad ni tycker om den här låten. You're Rick and you're the master. I'll follow you as you spread disaster. Take over the government, do as you say. You'll rule the world and I'll obey. Du kan gå nu. You're Rick and you're the monster. I'll follow you as you spread disaster. Såg du, Sam? Det var som om Rickys låt hypnotiserade honom eller något. Frekvensen hon pratar om måste vara någon sorts undermedveten hjärntvättsgrej. Det förklarar ju varför Clover har varit så konstig. Ha? Tänk efter. Rickys första låt, Rocklegenden, handlar om att dyrka en idol. Och vad gör den? Den hypnotiserar alla som lyssnar till den att dyrka honom. De gör allt som sägs i texten. Det betyder att... om Ricky spelar på den där konserten så gör fansen allt som sägs i texten. Vakter! Inkräktare! Spring! Vilken häftig pryl! Vad var det? Någon slags portabel oljekanon eller? Vadå pryl? Det var min finaste hårgelé. Rätt dyr också. You're Ricky and you're the master. Fort! Vi kan fira oss ner. Spice är verkligen spioner. Så fruktansvärt fantasilöst.
Skyll inte på oss. Det var ju Jerrys idé. Tyvärr kommer ni aldrig kunna berätta för honom vad ni har sett. För om cirka 20 sekunder kommer ni inte vara intresserade av någonting annat än att dyrka Ricky Mathis. Så ni kommer knappast att bry er ikväll när jag tar över alla radio, tv och internetsignaler runt hela jorden. Och ni lär heller inte bry er om när jag tar över världen med hjälp av mina hypnotiserade slavar. För ni kommer att vara två utav dem. Så passa på och njut av er fria vilja. Toppen! Vad ska vi nu ta oss till? Den här kan hjälpa oss att komma ut. Nej, inte så där. Det är verkligen toppen. Upp vadå? Börja inte nu igen. Nu skyndar vi oss till konserten innan det är för sent. Jag börjar bli trött på det här saltvattnet. Det förstör ju mitt hår. Men vad gör ni här? Ni ska ju stå på scen nu. Ja, vi hade gjort det om inte dina goda vänner Phil och Sebastian hade låst in oss i studion och spelat en hypnotisk version av din nya låt för att försöka förvandla oss till zombies. Alex, berätta allt. Jag måste hitta den här parabolen. Nu ska vi titta på fyrverkerierna. Stoppa sändningen. Skulle Sebastian använda min musik för att stötta regeringen? Inte regeringen, han tänker ta över hela världen. Du lyssnar inte. Där är han! Där är han! Det är Ricky! Var är Ricky? Han skulle ha börjat redan. Publiken kommer riva sen. Vi kan inte vänta. Jag startar musiken här. Bravo! Nu gör vi oss av med de där jobbiga spionerna en gång för alla. Få in signalen från Rickys låt. Det skulle ju inte kunna hända. Stäng av högtalarna. Nej, jag vill inte stänga av. Rickys musik är alldeles underbar. You're Ricky and you're the master. You're Ricky and you're the master. Lugn, tjejer. Vi tar över nu. You're Ricky, and you're the master. You're Ricky, and you're the master. Wow, toppen, Jerry. Det var i sista minuten. De här elaka människorna tänkte precis tvinga Ricky att skriva autografer på deras t-shirt. Hur kunde jag falla för Ricky Mathis? Det här är ju bara så skämmigt. Var inte så hård mot dig själv. Du var ju hjärntvättad, vet jag. Var glad att effekten är borta. Du är inte en hjärndöd zombie-groupie nu mer. Hej, Clover! Du är hemma. Fick du mina blommor? Jo, jag fick dem.
Jo, jag tänkte vi kanske kunde träffas, du och jag. Så kan du berätta allt om din turné med Ricky Mathis. Tyvärr, Damon. Efter den här turnén så är jag bara så trött på musiken. Jag är så stolt över dig, Clover. Ja, nu börjar det låta lite vettig. Jag har bestämt mig för att det är dumt att falla för varenda kille med gitarr i handen. Ursäkta, men vet ni var musiksalen ligger? Ni här, visst lite vilsen. Jag kan visa var musiksalen ligger. Sa inte hon något om att hon var så trött på musiker? Du, något säger mig att det faktiskt har gått över. Om du inte har någonting för efter skolan så kan du få bjuda mig på kaffe utan grädde. Jag kan berätta om skolan då för dig.